på TV:n så kan du översätta och se det här. One of the other prophecies Jesus gave. En av de andra profetierna som Herren gav. He goes down verse 9 Matthew 24. I Matteus 24 och 9. Let's jump because of time. Let me. Vi hoppar för tidens skull. Verse 10. I vers 10. He says there will be apostasy. Och då ska många komma på fall. There will be decay in the church, rot. De ska förråda varandra. There will be the moral status of the church will fall. Moralen kommer falla i församlingen. Verse 10. I vers 10. He says, at that time many will turn away from me. De ska komma på fall. Again, let me read it properly. At that time many will turn away from the faith and will be betrayed and will hate each other. He's talking about the turning away from true faith. Att de ska många komma på fall, de ska förråda varandra och hata varandra. But remember that these are just the beginnings of bad pain. Men det här är bara början av det. So what you are seeing here. Så det ser här. As earthquakes. Är jordbävningar. They are the small version. Det är en liten version. Of the big ones that happen after the rapture of the church. Det är en liten version av det stora som kommer komma efter uppryckandet av församlingen. For me, the Lord has already shown me. För Herren har redan visat mig. The earth after the rapture. Hur jorden är efter uppryckandet. And you don't want to know what I know. Och du vill inte veta det jag vet. You don't want to know. Du vill inte veta. First of all, it was very dark. Det var mörkt. And I asked the Lord when I woke up. Och jag frågade Herren när jag vaknade. I asked the Lord, why was it very dark? Varför var det så mörkt, frågade jag Herren. Then later I understood. He gave me a revelation. Senare förstod jag, för han gav mig en uppenbarelse. That the church. Att kyrkan. Is the light of the world. Är livet i världen. And when the church is taken away. Och ljuset i världen, när den tas bort. Darkness befalls the earth. Så kommer mörkret över jorden. I later understood. Och då förstod jag. That you are the holy tabernacle of the Holy Spirit. Att du är det heliga förbundet från den helige anden. And the Bible says. Och Bibeln säger. In the book of 2 Thessalonians chapter 2. I andra Thessalonikerbrevet 2. He says. Så säger han. The spirit of Antichrist. Is already here. Och att antikrist ande är redan här. I know a little bit more which I'm not allowed to say here. Jag vet lite mer, men jag är inte tillåten att säga mer här. I know the personalities involved. I have seen, I know where he lives. Jag vet var han bor och så vidare. I know the personalities involved after the rapture. Han är involverad och efter uppryckandet. I am not allowed to say who he is. Men jag är inte tillåten att säga vem det är. This is the secret between me and the Lord now. Det är en hemlighet mellan mig och Herren nu. But he showed me whom he is. Men han visade vem det är. And every time he is about to come on the news, every och day, every time. Varje gång han kommer på nyheterna. When he's going to come on the news, the Lord normally shows me at night, look, tomorrow he's going to be on the news. Så säger Herren till mig att imorgon kommer han vara på nyheterna. Every time he's going to be in the news. Varje gång han kommer på nyheterna. The Lord will show me in the dream, look, tomorrow he's going to be in the news. Så säger Herren, titta imorgon, för imorgon är han med. So it will happen. Så det kommer att ske. I know the personalities. Jag vet att personalities. The Bible says. Bibeln säger. The spirit of Antichrist is already here. Att antikrist ande. And he says. Han säger. But he that holds him. Att han är redan här, men han som håller honom. Will continue to hold him. Kommer fortsätta hålla honom. Until. Ända tills. He that holds him. Han som håller honom. Is taken away from you. Tar han är bort därifrån. Then the person of the Antichrist will be revealed openly. Då kommer antikrist komma fram öppet. But who is holding the Antichrist? Men vem är det som håller antikrist? Who holds the Antichrist? Vem håller antikrist? Kenyan, don't say any word. Säg ingenting. Don't just keep quiet because you know. Who is holding the Antichrist? Vem håller antikrist? Sorry. Thank you. Oh, it's a nice way to say it. Det är trevligt att säga i församlingen, men it's another way. Det finns en annan väg. So if I give you marks, I would give you marks, so but probably I would say not give you all and still say good, well done. Jag kommer ändå säga att det är bra gjort. Sorry. The Holy Spirit. Den helige ande. Only the Holy Spirit has power to hold the Antichrist. Endast den helige ande kan hålla antikrist. And you were right when you said the church. Och du har rätt när du säger församlingen. Because in the book of 1 Corinthians chapter 6. För i första Korinthierbrevet 6. Verse 12 all the way to 20. I vers 20. He is talking about sexual immorality. Så talar om sexuell omoralitet. But along the way he says. Men på sättet han säger det. Don't you know that
You are the holy tabernacle of the Holy Spirit. Vet du inte att du är det heliga förbundet, det helgade? You are the temple of the Holy Spirit. Du är templet för den heliga ande. You are the one housing the Holy Spirit. Du håller den heliga ande I dig. When the rapture takes place, när mörkret kommer, and the church is taken away, och mörkret tas bort, that means the Holy Spirit also has been taken away. Den heliga ande också då tagits bort. Because the tabernacle of the Holy Spirit has been taken away. Därför att förbundet med den heliga ande har tagits bort. That's why there is darkness after this. Det är därför det är mörker efter det här. Let me tell you, precious people. Låt mig säga det här. I am speaking here. Jag talar här. I saw a vision. Jag såg en vision. And heaven opened. Och himlen öppnades. And I saw the rings. Och jag såg ringarna. I saw another vision. Och jag såg en annan vision. Heaven opened. Himlen öppnas. And I saw the clock. Och jag såg klockan. I saw another vision. Och jag såg en annan vision. Heaven opened. Himlen öppnas. And a written note from heaven dropped like a kite. Och det var en anteckning, en blad anteckning. Like a kite. Föll ner så precis som man visar. And fell on my foot. Och det föll ner vid mina fötter. When I was in France bringing this meeting to Paris. När jag var i Frankrike och hade ett sånt där möte i Paris. And in that vision when I picked the note. I den visionen när jag fick den här anteckningen. I found out it is written with ink, blue ink. Så var det blått bläck. And written three times here, here and here. Det var tre gånger skrivet. And when I read it. Och när jag läste det. It said. Så säger det. I am coming. Jag kommer. The second one said. Den andra säger. Under it. Under den. I am coming. Jag kommer. The third one said. Och den andra säger. I am coming. Jag kommer. Says the Lord. Säger Herren. I am standing here saying these things. Och jag står här och säger det här. But one day. Men en dag. I hope you are not the people I am going to talk about now. Jag hoppas att det inte ni är det folk som jag pratar om nu. One day somebody might say, oh. Och någon säger, oh. That African man used to come here. Och den där afrikanska mannen brukar komma hit. He used to say, heaven open, heaven open, heaven open. Och han brukar säga att himlen öppnas, himlen öppnas. The Messiah is coming. Att Messias kommer. Prepare the way. Förbered vägen. Go back to righteousness. Och gå med rättfärdigheten. He used to say these things. Han brukar säga de här sakerna. Now look, it happened. Titta, nu har det hänt. Why is it that when I go and prophesy earthquakes? Varför är det så att när jag åker och profeterar om jordbävningar? Prophesying earthquake is not a joke. Att profetera om jordbävningar är inget skämt. It is not a joke. Det är inget skämt. You are talking about massive destruction. Man pratar om massiv förstörelse. Of property and life. Både på mark och ägodelar och livet. The death of human beings. Det är många människor som dör. Prophesying war is not a joke. Att profetera om krig är inget skämt. People will die. Människor kommer dö. Prophesying famine is not a joke. Att profetera om hungersnöd är inget People skämt. People will die. Människor kommer dö. And why is it that I prophesy? Varför är det att jag profeterar? And they always must happen sharp accurately. Och det att det sker så korrekt. With a lot of details. Med många detaljer. Like the recent one in the US. Som det här I USA. And I said I was lying in the hospital there also. Det jag sa när jag låg där på sjukhuset. And the people in the hospital did not know I was lying there. Människorna på sjukhuset visste inte att jag låg där. I want to know how the Lord speaks with his servants. Jag vet att ni ska förstå hur Herren talar till sina tjänare. Nobody in the hospital knew that I was also lying there. Ingen av dem på sjukhuset visste att jag också låg där. And when the earthquake took place, I was on that hospital bed, and that's how I knew that it will rotate the earth anti-clockwise. Och jag såg att det var en jordbävning och att det rörde den motsols. That's how I knew the details. Och jag visste om detaljerna. And when the earthquake happened, och när då jordbävningen even skedde, me, I was shocked. Till och med jag var chockad. I saw the evacuation of John Hopkins Hospital. Hospital is being evacuated. Och jag såg John Hopkins sjukhus på TV:n där jag hade varit. Then I understood. I said, so och, that was the hospital I was in. Och det var ju sjukhuset jag hade varit på. The details. De små detaljerna. Why do I prophesy them and they happen? Varför profeterar jag och de sker? Because the Lord is saying. Därför att Herren säger. The way he is prophesying those things and they happen. På det sätt som han profeterar och att de sker. With the same prophetic tongue. Med samma profetiska tunga. He has already prophesied the coming of the Messiah. Så han också profeterar om Jesu återkomst, Messias återkomst. So one day. Så en dag. It will also happen. Så kommer det också att ske. Amen. One day. En dag.
it will also come to pass. Så kommer det också att ske. And those of you sitting in this room, och ni som sitter I det här rummet, at 9 p.m. on Saturday, 9 på lördagen, you should be drinking out, barbecue, pizza, driving, drug racing, whatever you do it. Du kanske är ute och dricker eller åker drug racing eller vad ni gör. Watching movies. Titta på bio. But you chose to be here. Men ni valde att vara här. When it does happen. När det sker. That is the day you'll thank your God. Så kommer du tacka vår Gud. That you were in that church. Att du var I den kyrkan. On a Saturday night. Den lördagskvällen. That you were not anywhere else. Att du inte var någon annanstans. To hear these words. För att höra de här orden. And to prepare yourself for the coming of the Lord. Och förbereda dig själv för Herrens återkomst. The Lord is making these prophecies fulfilled. Herren han gör så att de här profetierna blir fullföljda. To affirm the word that he has sent me with. Så att det fullbordas det ord som han har sänt med mig. In other words, he's saying. Med andra ord säger det. Be careful. Var försiktig. The same tongue has spoken the coming of the Messiah. För den här tungan har talat om Messias återkomst. And that will also happen one day. Det kommer hända en dag. It is terrible. Let me share with you. Låt mig berätta för dig. When the rapture takes place, it is terrible. När uppryckandet sker så är det hemskt. If somebody was buried here. Om någon var begravd här. Maybe three people or four people. Men kanske 3-4 människor. Were buried on this floor of this church. Som skulle vara begravd här I den här kyrkan. And they are holy Christians. Och de är heliga kristna. The tomb will open here. Så skulle gravarna öppnas här. Three tombs will open in this tre place. Gravar skulle öppnas här. Can you imagine how spooky it is? It is shocking, right? Det är chockande, eller hur? There will be open tombs. Det kommer vara öppna gravar. Because the Lord says. Det för att lagen säger. They are not dead. De är inte döda. They are just asleep. De bara sover. Tombs will open in the living room of your houses. Gravar kommer öppnas I era vardagsrum. And many people will have their loved ones missing. Och många kommer sakna sina älskade. And so many people will go to the police. Så de kommer gå till polisen. To report their missing loved ones. Och att de saknar sina älskade. And then the church. Och då församlingen. The church will now come of the Christians. De kristna. And I hope that is not you. Och jag hoppas att det inte är du. Will come up and say, "Oh guys, let me explain to you this och thing." Och låt mig förklara det här för er. Let me explain to you this thing. Låt mig förklara because det här. Because they will ask, "Why are there so many aeroplane crashes?" Varför är det så många aircraft accidents? Och det är olyckor, bilar och så vidare. If the pilot will be a born again Christian. Om piloten på ett flygplan är pånyttfödd. And he lives in holiness. Och han har levt I helgelse. And the rapture takes place. Och uppryckandet sker. You will find his clothes by the seat of the pilot. Så kommer det finna hans kläder vid sidan av hans pilotstol. And if he is alone there, the plane will crash. Om han är ensam där så kommer planet att krascha. If somebody is doing surgery operation. Och om de gör en operation. And you are operating on somebody who is a holy Christian of God. Och du opererar på någon som är en helgad kristen. You have nothing on your hands. Så har du ingenting vid dina händer. You will have nothing on your hands. Du kommer inte ha dina någonting vid you dina will händer. Wonder, you say, I have nothing. Jag har ingenting här. But if the doctor is the holy Christian. Men om doktorn är en helig kristen. Bye bye patient. Hej då patient. You look like this, you see his clothes are there. Du ser där och hans kläder ligger där på golvet. It is the most terrible time. I have never preached about after the rapture. Ja, den hemska tid jag aldrig pratar om efter uppryckandet. I saw the domestic dogs. Jag såg hundar. The dogs at home. Hundarna hemma. And the cats at home. Och katterna hemma. And the small lizards here. Och små ödlor. I saw them beginning to bite people. Jag såg dem börja bita människor. Domestic dogs became wild. Små tama hundar blev vilda. And began to bite people. The Lord put me there. I ran for my life. They were biting me also. Och började bita människor. Och jag var där I drömmen I synen och de bet mig också. Terrible. Det är fruktansvärt. I hope you know how the Lord speaks with his prophets. Jag förstår hur, jag hoppas ni förstår hur Herren talar. He normally puts you in the earthquake. Han talar till profeten. Han so stoppar mig I jordbävningen. Så att jag förstår hur det är. When you preach it, so you preach with full details. Så att du kan predika det med detaljer. He put me inside after the rapture has taken place, inside the earth. Och han satt mig då på jorden efter uppryckandet hade skett. And the wild animals were biting me, and people, I saw some people with metros trying to beat a cat. That he's jumped on the bed, and another cat bite him this side. What it was bad. It was very bad.
It was very bad. Hundar och katter som bet honom på olika ställen. I also ran. Dogs were biting me. I was running. Och det var hundar som bet mig mens jag sprang. The heaven opened. Himlen öppnade sig. And I saw the rings. Och jag såg ringarna. The heaven opened. Himlen öppnade sig. I saw the clock. Och jag såg klockan. The heaven opened. Himlen öppnade sig. I saw the glory. Och jag såg härligheten. Like it was during the time of Noah. Like it was during the time of Noah. Och det var ljust under tiden av Noah. So will it be at the coming of the Messiah. Och så kommer det